Och nästa talare heter så mycket som Johanna Karsbrandt. Hon sitter i partistyrelsen för Kristna Värdepartiet och leder dess kvinnonätverk. Johanna är annars en, eller hon har varit egenföretagare inom affärsutveckling. Korrekt? Ja, och nyligen startat också ett tillföretag. Jättebra! Kul! Och du ska tala under rubriken Kvinnonätverket? Ja, helt enkelt. Ja, ordet är ditt. Varsågod. Tack så mycket! Eh... Ja, hej. Det jag ville prata om då primärt är det vad vi ska åstadkomma och vad som är annorlunda med oss mot de andra kvinnoförbunden som man brukar kalla i inom partier. Fast vi vill inte heta förbund eftersom att då tänker man kanske socialism och marxism och det är inte så himla kul. Och vi stavar då kvinnor med QV och varför gör vi det? Jo, därför det är den traditionella stavningen. Och sen är det också så här att det inte bara är traditionella stavningar utan vi vill reclaim the name från alla män som tror att de är kvinnor. Så då tänkte vi att, det är att vi är värdekonservativa. Och vad är värdekonservativ? Jo, det betyder att vi är kristen etik. Vi står på kristna värderingar och anser att Sverige behöver få tillbaka den etiken och moralen. Jag hoppas jag hörs bra förresten. Mm, Okej, okay, tack. Eh, jo, så det vi står för då, det är att vi inte är som dagens feminister, utan vi står för äktenskap mellan man och kvinna. Vi står för Pro-Life och vi står primärt för att mannen inte är ett hot mot kvinnan överhuvudtaget, vilket dagens feminism vill ofta trycka ner männen. De har oftast också en totalitär syn, vilket betyder att det är en att de skapar motsättningar mot varandra så att det blir konflikter och det är på det sättet de anser att ett samhälle kan utvecklas framåt. Det anser inte vi heller. Så det är väldigt spännande faktiskt att få vara de enda som faktiskt är pro-life, som kommer från ett politiskt parti. Och jag tog med mig en liten bild här då. Jag själv ser inte så bra, vill jag säga, men jag hoppas att ni kan se den här bilden, ni som kanske inte var med på abortdebatten tidigare. Då är det här då en bild på ett foster som blir borta, eh, aborterad då i vecka 11. Och man kan se då både tarmar och liknande, för vecka 11 så har ju utvecklats väldigt mycket. Redan vecka 10 så kan ett barn då hicka, det kan rynka på pannan, det har mjölktänder, eh, hjärtat börjar slå vecka 3 redan. Vecka fyra så är barnet 10 000 gånger så stort som vid befruktningen och livet börjar ju vid befruktning. Så problematiken många, dagens feminister, brukar hävda är att nej, det är en cellklump, det är inget liv. Okej, okay, beg to deather, liksom, det är ett liv. Och inte bara det, utan vi tittar också på det faktumet att det växer. Om du säger att du har rätt i din egen kropp, fine, ta bort en tarm, njure eller liknande som inte håller på att växer under tiden. Det görs 25 000 aborter per år. Och då brukar de också hävda att Nej, men vadå? det är din incest och liknande. Ja, är samtidigt, det är bara två promille av de här 35 000. Så det är väldigt lite, helt enkelt, som handlar om aborter eh, som rör då från våldtäkter. Så vad kan man säga mer om aborter? Ganska mycket, men vi behöver inte gå in på hela den historiken just nu. Men man kan säga att det är väldigt godtyckligt att säga vecka 12, så kan man, ja, fram tills dess så kan man göra abort. Det är fortfarande ett liv och de flesta som brukar överleva brukar vara vecka 21 eller vecka 22. Det är fortfarande ett liv oavsett hur mycket man brukar hatta runt kring veckor hit och dit eller vecka 12 eller vecka 6 eller vecka 30. Och jag vet också att i Kalifornien nu och New York tror jag att det är, så har man nu valt att man kan göra abort ända fram till att barnet ska födas. och Det innebär då att man går in och vänder barnet och så krossar man skallen och innan det så suger man ut hjärnan och drar ut barnet då, som faktiskt skulle kunna överleva utanför mammans kropp. Så att säga. Och så finns det en filosof som heter Peter Singer. Han brukar hävda att du är ingen människa om du inte kan prata och får en upplevelse om vem du själv är. Eh, nu finns det förstås väldigt många människor som inte ens vet vilka de är, ja, ever nästan. Så det, det, det där är väldigt diffust faktiskt. Eh, men så Det vi jobbar med det är de här frågorna, det är pro-life som vi har diskuterat ganska mycket. Det är också det här som, rör mig, som vi samarbetar med en organisation som heter Vi Tillsammans som arbetar mot sexualisering av barn i förskola och skola. Och vi har även LVU som vi jobbar med och sen har vi även det här att vi arbetar mot pe pedofili, för det är egentligen inget parti i dagsläget som har gått emot det överhuvudtaget. Eh, och sen vill vi hjälpa sjuka och svaga. Så vi börjar också då med vilken lösning ska man då ha på aborter? För jag skulle ju komma med någon form av lösning här och det är vad vi anser idag, det är det att det ska gå ner till noll i målsättningen, att man börjar respektera liv, att vi informerar skolan att det faktiskt är ett riktigt liv, att det är ingen liten cellklump, att vi börjar prata i skolan om relationer, etik och moral istället för det man pratar om idag, vilket är sex. Um, och för att köra hela den varianten lite kortfattat kan man säga att det finns något som är så här, att det finns något som heter allsidig holistisk sexualundervisning. Och det är WHO bland annat som har kommit fram till det och läroplanen nu 2022 har då införts att man ska lära ut porr i skolan, som man vet skadar barn. Man har också gjort en allsidig holistisk sexualundervisning, då kan man sätta det som en triangel. Att på ena sidan handlar det om olika ämnen och undervisning, sen så ska man ha temadag om sex och sen utöver det så ska man prata sex i korridorerna. Man ska också införa nu sexundervisning, då även inom eh, vården. För att så fort du kommer in, om du har gjort illa tån så ska de fråga om hur ditt sexliv ser ut. Så allting ska egentligen handla om att de ska prata om sex. Och i Spanien, jag tror att det även är i Holland finns det workshops där man ordnar onani med barn på fyra. Jag vill be dig om hjälp. Vi på Frihetsnytt, levererar nyheter och kvalitativa filmer sju dagar i veckan. Vi lyfter fram frihetsfrågorna. Vi försöker ha en positiv nyhetsförmedling för att vi ska inge tro och hopp hos det svenska folket så att vi kan bekämpa finanseliten. Var med och hjälp oss med ett litet eller ett större bidrag så vi kan fortsätta med vår verksamhet och framför allt att vi kan växa och expandera så vi kan få tillbaka det Sverige vi en gång hade. År. Uh, och nu ska man börja leka doktor med varandra och smeka varandra och man säger att du ska låta, om du har samtycke till en vuxen, du ska lära dig hur man kan ha samtycke med en vuxen när man tittar på det här med sex och att de ska kunna ta på varandra och titta på varandras kroppar. Och i min värld så är ju det här pedofili uh, och grooming och det här måste vi få då våra föräldrar som tar in våra barn i förskola att ta ut sina barn därifrån. Vi kan inte låta våra barn bli behandlade på det här sättet med grooming på den nivån eller ens bli bemötta med sexfrågor. Skolresultaten just nu har ändå redan gått ner hela tiden, så att varför ska vi fokusera på sexfrågor? Det är väldigt märkligt. Och när man tittar då på det här tredje benet som jag tänkte då, som faktiskt relaterar till det här hbtq-nästet som finns där ute, där man då lägger in då A to, vad är det, minor persons, någonting sånt, där man försöker få in olika flaggor nu för de här som vill vara med mindre eller yngre personer och har sex med. Det kommer snart ingå i deras flagg. Och i det här då så har man ju lagt in det här med transbiten också. Och vilket kön är du eller vem är du och vad tillhör du? Och just nu så gör man 50 nya irreversibla operationer på unga när det gäller just könsoperationer, eller jag vill kalla det könsstympning. Men inom vården kallar man det könskorrigering, som om man skulle vara född med någonting fel eller någonting hemskt från början. Och där säger faktiskt FN emot sig själva, för de säger att man har mänskliga och sexuella rättigheter från att du är ett foster. Men samtidigt så hävdar man att man kan göra abort vid månad, ja, ända fram till födseln har FN faktiskt sagt. Så jag har någon bild här som jag nu verkar ha tappat Eh, med, ja, ah, titta, titta, där var bilden. Eh, jag hade inte tappat bort den. Ja, här i alla fall. Jag hoppas att det syns. Men här kan man ju då ju se, tecknad bild, hur en könskorrigering, eller med könsstympning, går till. Och då kan man då se bild ett här, då hur man börjar och hur man då bygger en vagina under tiden här. och Det man gör då helt enkelt där man skär bort ja, nästan allt från snoppen, viker in sidorna så att det ut som en vagina. Man flyttar ur urinröret och det som händer då också är att det hålet vill ju växa ihop hela tiden. Så det som man gör är att man köper en dill 20 minuter varje morgon varje kväll så att man fortfarande kan kissa. Och det skapas så fisslar i urinröret som gör att de behöver åka in hela tiden med de här fisslarna. Samma sak för kvinnor, då tar man bort en del av underarmen och fäster en penis som ofta då också inte sitter kvar för att det får inte tillräckligt blodtillförsel och där flyttar man också urinröret då en bit upp. Eh, som ni hör så är det ganska äckliga saker och inte alls naturligt och att läkaren ska göra det här, det går ju emot all läkaretik. De ska alltså äta mediciner resten av sina liv. Eh, de ska äta ja, testosteron eller estrogen och det ökar då bland annat sju gånger så stor risk för stroke. Eh, hjärtinfarkt och blodproppar. Så att... Inget av det här är på något sätt positivt för ett samhälle, utan det gör att vi ska vara tveksamma vilka vi är och det förstör hela kärnfamiljen och strukturen kring familjen. Och det är också det som då hamnar på nästa ämne som vi också tagit upp i vårt nätverk och det handlar om lagen av vård av unga. Och ni har säkert hört SVT påstå att Nej, men det här, det är muslimerna, det är bara de som har problem med det. Nej, det har sedan 1910, bland annat Alva Myrdal som var en av de som införde att du behöver inte vara en biologisk för att vara en god förälder, utan det tas ungefär 35 000 barn per år från sina föräldrar. Och det kanske man kan tycka, men det är säkert föräldrarna, men det finns ingen möjlighet knappt till att återanknyta till sina föräldrar heller. Det är bara 3 som får komma hem igen till sina föräldrar. Och då kan man ju tänka, okej, okay, 35 000 barn, 70 000 alltså mamma eller pappa och de får inte komma hem knappt till någon av dem, då borde ju det vara ett systemfel att man inte vill återanknyta till sina föräldrar, att man inte vill ge den möjligheten, för den möjligheten ger man ibland bland annat Hongkong. Så att det är en väldigt viktig del att alla de här bitarna har faktiskt väldigt stajt samman. Det handlar om att man vill splittra familjer och också de inom LVU. Vi ser ju att det är väldigt hög kriminalitet. Nio av tio som hamnar på HVB-hem, Sisshem blir kriminella. Och nio och tio av dem återfaller i brott. Och det är för att de har ett väldigt starkt hat mot samhället, därför de känner att de inte hade någon tillhörighet. Så när man säger att det är bara är integrationsproblem, det stämmer till viss del, men det stämmer också i det fallet att de exempelvis, nu pratar man om 14-åringen man hittade i skogen, tror jag var i Nynäshamn eller Norrtälje, som hette Leis. Hans pappa fick eh, åka hem, hem då av Migrationsverket, fick inte vara kvar i Sverige och man hade placerat ut hans barn. Han fick inte ta med dem heller. Och han ringde nyligen min bekanta, för alla de här personerna i det jag pratar om, de personer jag känner, så jag vet att det, här, ja, det är bra fakta på det här. Men, eh, och han ringer då och berättar att han fick en snabbbild bild på sin son död. och Det var så han fick veta att hans son hade blivit mördad. Och socialen ringde och sa att din son är död och la på luren. Så det här är alltså någonting som är inte något nytt under solen, men man vill visa som om det skulle vara någonting helt nytt. Och de här socionomerna, då, de har ju bara 15 poäng i juridik och de har inte gått någon beteendevetarkurs. De har pluggat, eller pluggat genus, vilket betyder att om de uppfattar någonting på ett felaktigt sätt så kan de göra lite hur de vill. Och det är samma sak när det gäller ett annat tema vi brukar ha som är sjuk och svaga. Och jag själv som har tappat synen vet exakt hur det är, för jag har ju då socionomer som jagar mig hela tiden med konstiga frågor, om jag kan stå på balkongen, jag ska inte behöva gå ut, det verkar jättejobbigt. Eller jag ska gå ut och fråga folk vad jag är någonstans. Eller, jag ser bara blått så jag ska ju klä mig som en smurf, för då ser jag ju vad jag är. Jag menar, det, det är så helkoko grej. Så det är så de börjar arbeta i vårt land. så att Det vi ser som ett tema är då som sagt sexualiseringen, har börjat väldigt starkt för att splittra familjer. Och Det finns faktiskt jättemånga studier på detta. Att Om du splittrar en kärnfamilj så splittrar du en nation någonstans. och en stam. Därför behöver vi komma tillbaka till det gamla och det kristna och de etik och moral som vi faktiskt hade förr. och Vi kan säkert, vi behöver inte vara bakåtsträvande för det. Vi kan fixa det på ett mer positivt sätt och med mer framåtanda framåt. Så Det är det vi vill försöka i alla fall på något sätt åstadkomma mot dagens feminister och mot det som sker överallt. Så det var det jag hade egentligen. Så det var det. var Tack så mycket.